Thank you.
lyfta vanting, nyckeln ting nari. De paja kattos, okej kattos. Ekon talanna och eruta jassi. Zappu och efru ik ni maja. Lyfta vanting, nyckeln ting nari. De paja kattos, okej kattos. Ekon talanna och eruta jassi. Zappu och efru ik ni maja. Lyfta vanting, nyckeln ting nari. De paja kattos, okej kattos. Ekon talanna och eruta jassi. Lanna och eruta jassi.
can stop it. Our love ain't fun.